ute på Uttran 30 december och ute på och testa den västra delen av Uttran, nyisen som var tunnaste laget igår. Just nu är vi utanför Uttringegård. Vi rör oss mot Kaskronaviken. Än så länge känns det som att vi är ensamma ute här. Lite skrovliga ris här inåt. Kalleviken. Det var väl härligt? Ja. Ja, fortsätt upp. Kör på den fina isen. Kör ni? Ja. Det är lite knakigt. Som att vi håller på att ringa in det fina området här. Det skravligare bortåt här. Ja, nu tar fina isen slut här borta. Att vi kan åka... Vi kan nog visa imorgon. Idag. Och idag också. Ja, men det är lite tunt idag. Oh. Anders. Känner efter där? Ja, kan du känna på den isen där, om den är pika där, är du snäll? Den här. Oh. Nej, det är bra. Den är ungefär samma, va? Det är lite ojämn. Ja. Okej. Okay. Men... Vi kan ju börja, kan vi inte börja med att åka in mot och sen så åka dit sen dit, eller okej, vi kan åka dit direkt. Vi kör dit direkt, va. Okej. Okay. Jag är borta också en ny isområde. Härligt. Jag tänkte att imorgon borde jag kunna gå fram. Man ser det, det är svårt att se de här nya isområdena.